whistler blow. Det kom stick med mig. Jag kan så mycket. Jag kan allting när jag tänker efter. Och du kan sen. Skryt lagom. Ska slalom till exempel. Kan du det? Har jag sagt det då? Att jag kan åka slalom. Men du sa ju att du kan allt. Det kan jag också. Allting utan slalom. Har du? Kom då, Mia. Ja, jag kommer. Gå till skidbacken. Skynda dig. Jag åker här! Jag får lära mig att åka slalom. Det var så himla svårt. Först åker man åt det ena hållet, sen åt det andra hållet. Så vickar man på stjärten hela tiden. Sen.